blir Anna Eriksson och Digital Pro som avslutar tävlingen här på Solvalla. Ett sprinterlopp för hästar som har tjänat högst 1 miljon, och det var rivigt att titta på. Hur var det att rida? Ja, men det var väl likadant bakom. Jag var rätt så glad att det gick så fort, men jag trodde ändå att det skulle gå lite saktare kanske andra 500-ringen. Men jag låg med bra i draget, så jag var rätt så nöjd ändå. Ja, så du hade en bra känsla där bakom ledaren? Ja, men absolut. Jag älskar ju att rida Malins hästar, och de är vältränade och går ju hela vägen, så att jag var ändå rätt så nöjd. När kände du att du skulle hinna fram? Ja, men egentligen först kanske sista 100-150. Jag tyckte Emilia hade bra fart på sin ändå, och den höll ju jättebra, så att det var precis i sista stegen. Och som du säger, du gillar att rida Malins hästar. Jag gissar att det var en lite speciell seger för dig det här att få vinna med Digital Pro nu, när kanske säsongen inte har varit som du önskar dessutom. Nej, men precis. Jag rider lite mindre nu när jag bor nere i Halmstad, och då får komma upp och rida åt Malin är ju bara fantastiskt, och ja, jag är jättetacksam. Stort grattis. Tack så mycket.